Jung. Linus. Jung. Ja, oh, sett på film också. Ja, sett på film också. Chatta till Linus Kalén. LC. Riktig grabb alltså, det är sjukt alltså. Om jag hade varit bög så hade jag tillsammans med Linus Kalén. I love you with every beat in my heart. Vi tar lite munkar. Såhär, de har gjort dem nu. Åh, det är helt jävla fräscha. Den som ser floppigast och fettigast ut. Lite snuskigt med ringmunk va, eller? Ja, det är lite snuskigt alltså. Mm. Ska man ta en sån eller? Det tycker jag absolut ska göra. Här finns påse. Här. Påsen är så stor så måste man fylla ut den lite med två. Så, vi tar en till. Vad är du sugen på idag? Nej, vad fan är det här? Jävlar! Shoutout till Kobiljonen. Ja, jävlar. Vi befinner oss i Lillholmen, ute på gymmet i Stockholm. Gymmet vi typ alltid gymmar på. Fast inte har gymkort där. Idag är dagen, vi ska gymma med Linus Kalén, en riktigt stor, trevlig grabb. Och det ska bli jävligt kul, vi möter honom precis här. Lika glad och trevlig som vanligt. Vi rullar in och köttet passman. Häng med. Alltså, sova, träna, äta. Det är de tre pelarna för att det ska bli bra träningsresultat. Okay. Och det är det både styrkan och utsidan. Alltså, det är sömnvård problem. Det är en sån livsstil också när man håller på med det. Alltså, YouTube, Twitch, allt det händer på natten. Precis, det är det. Det är jag heter Linus Kalén. Jag är betydligt äldre än er. Hur gammal är du? Jag är född 89 faktiskt. 89? Sjukt va? Gammal då? 28. 28 ja. Ja men det är ingen som gissar på att jag är. Folk gissar att jag är på typ 23-24. Ja. Det är rätt soft. Ja. Men man tränar och håller igång så. Ser ung ut. Men jag jobbar i alla fall med funktionsdrycken Nocco. Utbildad civilekonom, har tränat typ 8 år. Håller på mycket med Instagram och sånt också. Och träffar mycket influencers och allt sånt. Och jag har kul. Ja, jag har kul. Jag gillar att ha kul. Det har alltid varit ett mål i livet. That's me. Facebook living with the feet, I'ma get my own place. I'm so close that I just need to nudge it. Fame got a cost but I'm ballin' no budget. What if all right. Första avningen, var det stångråd? Yes. Stångråd. Låt mig köra typ det som Linus typ brukar köra. Han väljer lite avningar, så vi börjar med det här. Ja, trevligt, trevligt. Ja, det är så. Ja. Han är bossen. Jag blir boss idag. Det är inte varje dag. I just assumed I'd play the fight. Keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say hey. 4372 rep senare. vad brukar du köra på ungefär? Jag kör sällan det här, jag brukar aldrig börja med det. Nej, då borde du vara starkare än vad du tror. Det är säkert. Ja, en gul till på varje sida i alla fall, så 80 pannor. 80 klart. 8 på 80. Ja. Det blir bra, det blir bra mål. Vi testar det. Vi kör det. Förmiddag. Det tidigaste du har gått upp på hela sommarlovet. Ja, det är så alltså, det är på riktigt. Det är bra jobbat faktiskt. Sexa utan vila på den i sättet. Jag tittar lite, gå in och kör. Titta lutningen upp och sen. Ja! Och iväg. Bra första. Bra andra. Ja. Fy, kom igen, två till. Håll emot, bra. En till, håll emot, titta. Får du råka? Bra, nu. Bra jobb. Vad kör vi nu? Nu ska vi pumpa på lite latt, tänker jag emellan. Ja. Bara för att få... Först ska vi träffa liksom lite tjocklek i rodden. Mm-hmm. Och sen ska vi ha lite bredd nu. Lite bredd. Ja. Ska vi flyga lite. Yes, trevligt. Känns det till exempel? Jo, men det känns jävligt bra. Det är trevligt. Så det är smått lökigt, lite pump i ryggen. Rulla vidare till en andra övningen. En karr i handen. Må bra. Det blir lite i den här övningen. Det känner jag. Ja. Så hon börjar strippa lite. Yeah! Hey, what up, man? It's your boy Joe Frills. Y'all are now tuned into the Gooniest mixtape. We got our ups and downs, but we still keep pushing. Nemas problemas. Varmt också. Nu blir det allvar. We got our ups and downs, but we still keep pushing. And catch their eyes, even if they ain't looking. No one take that flight, even if
Tänk på att släppa ut. Så får börja röra sig högt uppifrån. För att få med hela lasten. Så att det inte blir att man fast, alltså vänder där halvvägs. Utan släppa ut. Så att man när liksom följer med upp lite. Fattar du? Ja, fattar du. Nej, men bakom och så pratar jag med. Man ser att du är stark igen. Så det här, det är inga problem igen. Det är Sampesväg som har... Max är den här, eller? Jag kan nog göra nästan den. Ja. Hoppas vi. Ja. Pinsamt när jag inte får kandra ner han. Hänger där och bara... Kör vi. Så ja, och så släpper vi upp. Där ja, snyggt. Snyggt, och släpp upp. Bra. 8 sådana här. Minst. Släpp upp hela vägen, där. Och hänga ut latsen. Enkelt. Kom här, jag är med på 2. Det är själv, det är själv. Själv igen. Bra. Bra sätt. Så vill du att det ser ut. Man hör till och med att du tycker att det är jobbigt. Ja. Vad har du i lurarna när du känner? Nu är det någon riktig 40 stund kameran. 40 stund? Ja, men det var inte meningen. Jag får skylla på det. Nej, men det får bli lite Lorentz nu faktiskt. Mm. På den nivån vi ligger. Mm. Ja, det här är lätt. Det här blir nummer. Det gick, men det är lite jobbigt här också. Fan, det är bra. Åh, oh, shit. Som man läser då. Oh, smack! Jävla djur. Mygga. Målet är att det ska kännas som flexen. Ja. Du ska känna som du vill känna dig när du går omkring bara. Ja, precis. Så allt det här, alltså, det spelar ingen roll hur stark jag är. Om jag nu drog med trapsen halva vikten. Mm. Eller med armarna. Mm. Då kommer ju inte ryggen växa. Nej. Det är ju ryggen sen. Alltså. Ja. Jag tror många gör fel där. Det var lite jag när jag började med det första året. Det var mycket så här, just den här övningen. Ja. Vi ska köra så tungt som möjligt. Det är ju varma liksom. Nej, jag fattar. Det var ja. Ingenting i ryggen. Det blir ryck och slit bara. Ja, precis. Ja, men nu åker vi på 77an då. Mm-hmm. Enkelt igen. Släppa upp och ner och hitta kontakt. Bra flex där. Kom igen. Det är din övning, Sampe. Kom igen. Jag är med. Yes, nu är jag med. 4 till. Med hjälp. Så, lugnt och vitt. Håll emot uppåt. Jag är med ner också. Håll emot uppåt. 2 till. Håll emot uppåt. Snyggt. 1 till. Och håll emot. Bra! Oh. Boom! Clap! Nej, nu börjar det. Ja! Det jag väntar på. Hela tiden. Bröder i linne. Ja, oh, verkligen. Shit! Let's spread, let's spread. Ja, oh, snuten lätt då. Så lutar det framåt lite. Där har man något det. Ja, det är super bra. Wow. Så tycker du komma där någonstans. Håll där. Där ser han bredare ut va? Ja, fyfan. När han kommer ner och ut med armbågarna så får han som att det här blir en annan dimension på det. Mm. För annars, om du kommer för långt fram med armbågarna så ser man bara ryggen exakt. Mm. Men ser man armbågarna och armarna också så upplyfter du ännu större. Ja. Tips från coach. Ja. Vi går in i mörkret. Så ta med karrarna så rullar vi. Vi ska köra den här sittande rodden. Som det är en liten specialare. Jävligt skön faktiskt. Ruggigt bra sånt här. Mm. Sen tänkte vi att vi supersättar, alltså hoppar över och kör den här direkt på det sättet. En fixerad latsmaskin kan man väl kalla det kanske. Mm. Så bara få lite pump i mitt rygg och ja, på latsen här också. Sleeping through the day, wake up with champagne. Roll me an A, I told my mother I would quit. What can I say? I'm still breathing, falling in love every evening. So we just gonna stay, teenage dreamers. Born Hola. What can I say? I'm still breathing, falling in love every evening. God bless me, even though I'm through sneezing. Tonight we taking more shots than flu season. Blowing smoke in the air like exhaust pipes. If you try to copy my style, you getting frostbite. Get it? Cause motherfucker, I get cold. Lines might be hot, but my boss had a scold. I wanted this ever since 10 years old. You panicking, mannequin, cause you don't fit the mold. And she was there when nobody took interest. So now I owe my girl the world plus interest. When I got them all speechless, no breathing. And I'm shutting down shows, no season. I can say it was worth it. Panoramic view when my life picture perfect. Fuck with the businesses, cause the differences. You may want this, but I deserve it. Sleeping through the day, wake up with champagne. Roll me an A, I told my mother I would quit. What can I say? I'm still breathing, falling in love every day. I come home so on tomorrow. We just gonna stay, teenage dreamers. On this way. Yes. Oh, super excited. Claro. Falling in love every evening. Fans over friends, seems how it goes. Jag har lite kan mig in så kommer jag få klämma nu. Så, och du drar den. Faller mig ner lite.
Och så sen var det what's up, dude? There, yeah, bra. But I'm ballin' no budget. What if I don't get back what I invested? Jag försöker inte med bananer nu. No SAT for me. Ja, han dör. Var det tungt, eller? Ja, det var för mig, men det funkar. Hur många har vi kört? Vi har kört stångrodd. Vi har kört laxdrag med maggrip. Vi sprang in och körde ett superset mellan sittande rod och en sittande lax. Och sen så körde vi den här. Mm-hmm. Så vi har kört fem övningar. Då kör vi en sjätte sista nu. Aj, vi var ju här i fem... Nej, 60 var vi då. Ja. Länka in det klippet här också. Ja, i det här klippet. Så ja. Folk som inte har sett det måste se. De måste kolla in i ögonen. Ja, den är sjuk. Jag börjar ett ryggpass här, 0-4 liksom. Mm. Ja. Satt ni bara där uppe och hängde först eller? Först hade jag uppe och hängde, sen körde vi såhär bänktävling. Sen fick vi... Ja, det kollade jag på. Fick jag det straffet, skulle köra en crossfit. Det är verkligen straff. Ja. Men kör du bänkpress, alltså någonting för att bygga styrka? Eller kör du ur ett byggarperspektiv liksom? Både och faktiskt, för jag tycker båda sakerna är väldigt roligt. Ja. Jag skulle vilja bygga på mig mer chest, för det är... Ja, men jag tycker det är snyggt, jag tycker det är bra. Men jag tycker det är kul att vara stark i det också. Ja. Det har alltid varit liksom en prestigegren. Ja, absolut. 170. Jag har tagit 180 också, men då var det nog lite fingrar på stången. Så ja. Josef som coachar mig i bänken, han säger att jag har tagit 170. Ja. Så då får jag lita på det. Ja, får se hur det här känns. Det här var lätt. Vad är det här liksom? Det är... Ja. Ska jag köra någon Nintendo Wii här? Nej. Samt att känna hur... Det där kommer lätt för dig också. Alltså jag vet hur... Ja. Det går lite is. Det går lite is alltså. Ja. Tampe, det här kommer bli första videon du är så liten ut i. Det är bra. Det är motivation. Schysst, vi är klara. Grymt, vi är klara. Ska vi hämta grejerna så går vi upp och så chillar vi lite och dricker protein kanske. Det känns rimligt. Shit. All right, good folk. Nu är vi tränat klart och fan bra pass, vad säger du? Ja, skitbra. Skön pump, skön tryck. Så jag är fan över passet. Jävligt kul träna. Om du tycker, glöm inte att tumma upp. Subscriba. Länka alla Instagram och bilder ni kan kolla från passet Dumbbell liksom. Mäktigt. Ja, det är mäktigt, mäktigt. Har du någonting att tillägga eller? Nej, jag ska ta bilen och få äta. Ja. Det ska bli gott. Ja, fan vi ska också försöka. En buffé. Åh! Oh. Ah. Tack för passet, då vi hänger på så kör vi en follow-up på det. Det gör vi.